Hej, nu har vi kommit till delen om linjens nollställe. En linjes nollställe är den punkt där linjen skär x-axeln. Där har vi x-axeln och där har vi y-axeln. Det vill säga där linjen skär x-axeln. Och det här är intressanta ställen till exempel vid undersökning av företagslönsamhet så vill man ju veta att när går företaget på plus och när går det på minus. Det vill säga nollställe är någonting viktigt. Vad har vi för hjälp av att veta att den skär x-axeln? Jo, y-koordinaten på alla ställen på x-axeln så är 0. Så ta reda på genom att räkna när är y-koordinaten 0. Vad måste x vara för att y ska vara lika med 0? Det vill säga genom att räkna nollställe sätter du att y är lika med 0. Då tar du reda på alltså att vad är x när y är 0. Och så räknar vi in 0 på x på y:s plats och så löser du en ekvation. Vad blir då x? Jag vill ha x ensam till vänster. Så jag tar plus 2x, får jag x-termen till vänster. Så då blir det ju 2x är lika med minus 3. Och sen för att ta reda på vad 1x är, när jag vet att 2x är lika med minus 3, så dividera med det som står framför x, alltså dividera med 2. Så x är lika med minus 3 tvåondelar, alltså minus 1 och 1 halvt. Så nollställe om du gör det genom att räkna. Svar. Punkten. Minus 1 och 1 halvt och 0 är nollställe. Om du gör det här genom att rita, vilket du ska göra i B-fallet, så ritar du först den här linjen. Startar vi minus 3:an där. Och sen har jag lutningen minus 2, alltså för ett steg till höger ska jag gå 2 steg neråt. Där det ganska snabbt slut där. Så vet jag om jag går ett steg till vänster så det är en 2 steg uppåt. Där är linjen. Rita den tillräckligt lång. Så. Och där är linjen y är lika med minus 2x minus 3. Och där har du nollställe. Där skär linjen x-axeln. Här är y-koordinaterna positiva. Där är y-koordinaten 0. Och nedanför x-axeln så är y-koordinaterna negativa. Så där är det 0. Där är de positiva. Och här är de negativa. Så härifrån får du samma svar. Jag skulle rekommendera att du använder metoden att räkna. När det är fråga om kanske stora tal, om det visar sig att du hamnar i mitten, då är det svårt att avläsa. Ett och ett halvt går ganska bra att avläsa, men att är det typ tredjedelar så är det ganska svårt att avläsa. Och att räkna går oftast fortare än att rita. Lycka till med att hitta nollställen!